In Gothenburg, Sweden, hundreds of bus drivers are preparing for one of the biggest transitions to electric public transport in Northern Europe. On the 13th of December, 145 Volvo 7900 electric articulated will start operating 34 bus routes in and around the city centre. To ensure a smooth start, careful preparations are needed. And, of course, a great number of skilled drivers. Stolt är jag ju som bussförare idag. Och jag kommer ju vara ännu stoltare att köra de här bussarna. Det kommer bli helt suveränt. In close collaboration with Volvo Buses, the operator Transdev is training 750 drivers on how to handle the new buses, from the start-up in the morning to charging en route and leaving the buses in the depot at night. Det är viktigt att utbilda våra förare idag, därför man ställer sig för nya moment som man inte är van vid. Det är laddning och man har en viss tid som man ska ladda också. Och så har man då bussar som kommer som ska ha station sen efteråt. Så att det tror jag största utmaningen är. Jag tror att det här kommer att gå jättebra. Jag tror att alla förare kommer att vara förberedda när vi väl kommer till start. Väldigt mycket att ta in under dagen, men det har varit toppen roligt. Jag har aldrig ens åkt med en bus tidigare. Det kommer att bli ren njutning rent ut sagt, som att börja om från nytt igen och köra. In addition to charging, there are some other important things to keep in mind when driving an electric bus. Did you know that the right driving technique, soft braking and slow acceleration, can save up to 30% energy? Den är ju lite känslig med det, med just det här med bromsa. Man får ju tänka på att inte bromsa hårt och så, va? Nu har jag i och för sig lite talang för att köra mjukt och sådär innan, så att jag tyckte inte det var några större problem. The transition to electric city buses will have many benefits for Gothenburg citizens. Less noise, no emissions and a more appealing city environment. The electric buses will also provide a better working environment with less noise and vibrations for the drivers. Det är som att sitta och köra en skön personbil. En jagga. Men vad ska man säga? Det kommer att bli en helt annorlunda känsla.